Youtube. Jag har visat och lämt. Välkommen till min video. Idag ser ni att jag var i den här matstället och vi har gjort en ny värld. Och ni ser att det regnar. Idag ska vi göra några häng som varje så behöver. Vi har just en landandel, en reptildel och en insektsdel. Hör dina att jag sa också blandad del. Det betyder att det kommer vara spindlar och djur som är däggdjur. Såna här sengångare. Och vi ska börja med reptildelen. Som ni fattar här, vad är det för reptiler? Som vi ska ha den här, och sist som jag ska visa är det den här. Nu ska jag bygga. Detta blir en bra del. Då ska jag röra de tre hålen. Sådär, sådär, sådär. Och det sitter. Sådär.
ut och se en bit mitt. Sådär. Och vilket ska jag göra nu? Ja, djuren ja. Kanske den här. Jag ser dig. Hitta dig. Hitta väg är en ny fänga. Det var det. Det var det som jag menar. Ja, det var det. Så jag hittade först och sen var det det. Jag stirrade på bra sätt. Eller stirrade inte. Vem vet? I alla fall vet inte jag. Så. Till 6 illa 9. Kille. Tjej. Vill ni också göra hitta leken? Okej. Oj, ni var små. Där är en. Till den andra. Jag tittar. Det var på glaset. Det var... Ja, det var det som hittade. Det är vid vattnet. Och jag älskar vatten. Precis som denna öglan gjorde. Den älskade vattnet. För den var i vattnet. Nästan som den var en pool. Och sen är det denna ja. Jag kommer också sätta på den. Detta hängnet. Visa. Och sen gör det här. Ja. Ah. Där var du på lövet. Jag ser dig redan på trädet. De kommer! Yippie! Vilket är den lövaste av alla tre?
den gröna luganen. Eller den gröna öglan. Förlåt att jag sa lite fel. Isabella, vad för dig? Jonen, vi gillar hon att hålla med. Melsa är hur de kan rista. Givet fortfarande på glaset. Och om ni vill då kan jag göra en till liten glasbil. Om ni vill så. Då ska jag trycka på väg. Sen trycka på den här knappen. Liten träd steg. Snälla se att den har alldeles bra. Ja. Tänkte vilket hus ska jag ha här inne. Det är så svårt. Kanske denna. Ja, denna. Jag tror att det är två, ja. Yeah.
poäng ser bra idag. Då tycker jag för ner i gamla som har varit här längst. Då tycker jag att ni får också. Nej, det var hängligt. Och först har alla lampor, sen alla coola stenar. Vilken träd. Och den har jag inte hört något till än. Den har jag ha en sak till. Du är på samma ställe. Och du också. Du strängde ditt huvud. Som jag gjorde också nu. Det är vi fortfarande glas. Jag vet inte varför. Och du är vi fortfarande här. Du är det. Fantastiska vattnet. Oj, det blinkar det. Och det är precis bredvid vattnet. Åh! Du gillar verkligen att klättra. Hej då allihopa! Tack att ni tittade på den här videon. Hej då!